I Vimmerby kommer vi spela mot Oskarshamn. I vilket landskap ligger Vimmerby? Oj, Småland. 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 Vilket landskap? Mm. Just det. Inte en aning. Noll rätt. Någon aning har du en gissning? Nej, alltså jag har inte en aning. Jävlar vad dum jag kommer att se ut nu. Skåne. Är det ett landskap? Geografi är inte min grej. Släpper den där. När Sverige vann brons i VM 94 var den här målvakten en av nyckelspelarna. Vad heter målvakten som är uppvuxen i Vimmerby? Ravelli. Thomas Ravelli. Thomas Ravelli. Thomas Ravelli kanske. Jag ser den ju framför mig. Straffräddningen. Ja. Han har väl en bror också. Fortsätter med noll poäng. Pass. Jag har inte en aning. Målvakten i VM 94. Ja, men nej, inte en aning. Inte en aning? Nej, vad jättebra. Kan man få en ledtråd? Ravelli. Ja. Rätt. Snyggt. Titta. Thomas. Ravelli. Där satt den. Satt hårt inne. Ja. Pass. Jo, det kan. Nej, jag kan inte. Målvakten VM 94. Nej. Räddningen. Hasse. Nej. Hasse Ravelli. Är det han? Det är grunden boys. Ja.